Första är att det är för jävligt, eller hur? Att människor förolyckas på svenska arbetsplatser. Den här gången var det ju så många människor som omkom på samma gång också. Så på ett sätt blev man väl ändå lite överraskad eftersom det var en så stor olycka. Men samtidigt så är det ju svårt att bli överraskad över hur det ser ut på svenska arbetsmarknaden längre. Det som är så jävla frustrerande, det är ju att varje gång när man börjar granska de här enskilda händelserna så uppdagar det sig hur sjuk arbetsmarknaden har blivit. Hur djupt dysfunktionell byggbranschen är idag i Sverige när man på alla de här arbetsplatserna hittar illegal arbetskraft, man hittar långa led av underentreprenörer där människor utnyttjas till löner och arbetsvillkor som är under all värdighet. En sak vi behöver göra är att gå in och förbjuda de här långa kedjorna med underentreprenörer. Hittar du en byggarbetsplats idag med 200 entreprenörer utsmetade på flera led så är det ju inte ett tecken på en högspecialiserad arbetsplats utan det är ju tecken på människohandel. Och det här är ju ett problem som inte bara finns i Sverige utan hela Europa, så det här bör vi reglera på europeisk nivå. Och det skulle ju hjälpa oss inte bara att städa upp byggbranschen utan också andra delar av svenska arbetsmarknaden. Ta städbranschen till exempel. Det finns inga anledningar att upphandla städtjänster i fyra led förutom att människan som städar ska det för jävligt och alla där ovanför ska tjäna pengar. Man engagerar sig för att politik är en absolut grundläggande förutsättning för att alla människor ska kunna leva ett drägligt liv. Och idag avgörs många av de viktiga politiska frågorna på europeisk nivå och därför bör man också engagera sig i valet till Europaparlamentet. Det är det som är arbetarrörelsen. Nej, men alltså det som skiljer arbetarrörelsen från andra politiska rörelser det är ju att vi strävar efter att göra livet bra för alla människor oavsett vad man arbetar med. Inte skapa möjlighet för någon enstaka individ att göra klassresor utan att alla vi som är med och bidrar till att skapa Sverige, göra Sverige till det fantastiska land där faktiskt har rätt till drägliga arbetsvillkor, en god lön och ett gott liv helt enkelt.